Idag är det måndag och vi ska ut och titta på Tashkent. Nu gäller det bara att hitta var vi är någonstans. Ja, det här verkar lite halvläbbigt med gropar här också. Här är väl fjärrvärmeledningarna. Ett återfall i parken. Det går under jord där på oss. Det kommer från intet under backen. Här har vi hittat en liten parkjärnväg. Eller liten och liten. Det är en ganska bred spårvidd. Vad kan det vara? 750 mm. Och där står det andra tåget. Den går iväg bort i parken här. Tolv tåg om dagen, men vilka dagar? Det är kanske olika dagar. Ja, så här ser det ut i alla fall. Det är två ro med fyra båtar. En båt. Det var en ranglig bro som vi går över. Trasiga brädor och så sviktar den betänkligt. Här borta slutar järnvägen också. Där slutar järnvägen. Och här har vi en station på andra sidan ån. Den där helt jävla hög gick efter alltså. Här har vi typisk sovjetisk arkitektur. Snyggt men inte pråligt. Så här ska de se ut husen i gamla Sovjet. Inget där, ja. Och nu är vi på väg någonstans som inte riktigt vet var.
passerar vi järnvägsspår. Det är en gång, va? De har inga muggar. De har ju inga... Vi går in mot stationen. Slingan vid stationen. Det här är våran spårvagn 2009. Det är Lovalsted. Jag körde fel. Jag var tvungen att backa lite. Det här är järnvägsstationen i Tashkent. Libis, vad fan är det för dig? Dobre pochalovat. Welcome. Ja, oh, men vad är det här? Kill Libis, vad är det då? Det är deras språk. Ja, det är på, det är våra bokstäver i alla fall. Ja, men de har det i Uzbekistan tydligen. Ja, det var inte det jävla ödet i tusen. Ja, det var en väl inhängd station. Inga folk alls, bara vakter. Nu har vi hittat ett järnvägsmuseum. Nu hittar vi en smalspår i vägen också, samma som vi såg i parken. Likadant kanske. Här är andra smalspåriga vägen.
den här kör man tydligen med, smalspåriga vagnarna. Troligen 750 mm här också. Till smalspårståg som kör med på banan här inne på Järnvägsmuseet. Som sagt, det här är Järnvägsmuseet i Tashkent och där har vi en smalspårig järnväg som man kan åka med här inne. Och vi ska åka hem. Jag tog en taxi så vi kan åka till hotellet. Nu försöker vi hjälpa taxichauffören att hitta till hotellet. Kör med Cross Ventilation. Då har vi hittat en taxi på väg till hotellet. Sådär, då har vi kommit med taxi till hotellet. Den ligger där någonstans. Här har vi våra kompisar. Nu ska vi åka tvåvagn. Linje 13 går här. Ska vi ha en liten? Ja. Ska vi ha en liten? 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 Ska vi ha en liten?
har vi kommit till slutstationen för linje 13. Som sagt, här ute är en vän vid linje 13. Nu ska vi åka tillbaka till stan och vi tar samma väg. Det kan bli nog så långt. Det kan bli nog så långt. Det var en väldigt seg vagn det där. Det var nog fel på den. Det gick sakta. Nu är vi tillbaka vid järnvägsstationen i alla fall. Vi ska leta upp en taxi. Vi ska ta oss till hotellet. Det är ingen som verkar intresserad av oss i alla fall.
Gävle, det är så många plussar 6, alltså plussar 4. Ja. Men nu har tidtabellen, men så tänkte jag att du ökar med någon. Det är samma takt hela jävla tiden. Hotellet igen. Nu ska vi åka till Bukhara med Uzbekistan Airways. Bussen där borta. Där borta. Och in till stan. Det var dess. Alla kosmonauter. Alla som åker ut i rymden från Baikonur i Kazakstan ligger deras rymdbas. Inte så långt härifrån faktiskt. Det är tradition. Jag har bara de. Jaha. Och titta på fan. Registon, det är tydligen det här stället. Pokémon. Vi tar tåget från järnvägsstationen i Samarkand. Här är en tämligen nybyggd järnvägsstation i Samarkand. Det är 18 stod det. Det ska vara klockan 17. Tachivani var det på Lyre då. Järnvägsstationen i Samarkand förstås.
Och det där är våra Talgo-tåg som vi ska åka till Tashkent med. Här är från Samarkand. Det är till och med två Talgo-tåg som är hopkopplade. Som sagt, en ganska ny station, men väldigt öde. Och välbevakad och inga folk här. Ska du vara ombord på tåget? Det inte kommer nog, det kan man flytta hur man vet. Kan? Är du tåg och man, Olle? Ja, jag gillar järnvägen. Var det snyggt, det tycker du? Vad stort. Fantastiskt. Det ser ut som guld. Check your seats, check your shelves. Nej, då har vi kommit till Tashkent igen. Vart ska vi bli? Nu har vi en restaurangvagn.